De allra flesta organisationer jobbar med mål på ett eller annat sätt. Man har mål formulerade för hela verksamheten i stort och många gånger så bryts de här övergripande målen ner på regionsnivå, på avdelningsnivå, gruppnivå och ända ner på individnivå. De kan se olika ut och vara i olika tidsperspektiv och beskriva olika företeelser. Men de allra flesta organisationer jobbar på ett eller annat sätt uttalat med mål. Forskningen på mål är också omfattande och den ger vid handen att överlag när vi människor formulerar ett mål med vårt beteende eller våra prestationer så har det en positiv effekt på vårt efterföljande beteende och våra efterföljande prestationer. Den här forskningen och den bild som kommer ur denna forskning, den är dock inte 100% överensstämmande med den upplevelse och den bild som människor i arbetslivet alltid har av det här med att jobba med mål. Om man träffar på människor i olika organisationer och frågar vad de tycker om organisationens målprocesser och vilka mål man har att jobba med, så möts man inte sällan av frustration och missnöje. Man tycker målen är för luddiga, de är för många till antalet, de är motsägelsefulla, man känner sig inte delaktig och involverad, man tycker det saknas adekvat uppföljning. Man känner inte att målen är relevanta, man tycker att det bara blir ett sätt att kontrollera och så vidare. Så de här upplevelserna står alltså delvis i alla fall i någon form av kontrast till den forskning som finns på företeelsen mål. Och utmaningen är då hur kan vi täppa till det här glappet så att människor i arbetslivet när vi pratar om mål och när vi jobbar med mål och när vi tänker om mål faktiskt beskriver någonting som vi definitivt ser som någonting positivt och önskvärt. Och ett bra första steg det är att definiera vad vi menar med ett mål. Det är utgångspunkten för att vi ska få det här att fungera. Och det vi då ska ha klart för oss det är att ett mål är någonting som bara finns i fantasin. Det vill säga det är en föreställning, någonting som vi människor med vårt tänkande föreställer oss som ligger i framtiden. Det kan vara en sekund i framtiden, en minut, en vecka, 3 månader, 1 år och så vidare. Det beskriver någonting som ligger i framtiden som vi önskar uppnå eller möjligen undvika. Och som vi är beredd att ta handling på. Som vi är beredd att agera för att kunna uppnå. När vi har en sån klar bild över vad vi vill uppnå och vi är beredd att ta handling för att uppnå det så kan man säga att vi har ett mål. Och det här målet kan vi i en arbetsgrupp eller på en avdelning diskutera med varandra. Vi kan komma överens om vilket det här målet är. Vi kan också fördela ansvar och arbetsresurser för hur vi ska bidra var och en på sitt sätt för att vi ska kunna nå det här gemensamma målet. Men vi får aldrig glömma att kort och gott så är ett mål en fantasi, det vill säga det finns inte på riktigt. Och för att ett mål ska ha avsedd verkan så är det alltid viktigt att komma ihåg att den här fantasin är inte verkligheten, utan den är en beskrivning eller en föreställning om verkligheten som ännu inte finns. Och förhoppningen är att den här fantasin ska påverka vår motivation, våra ansträngningar, vårt beteende, vår drivkraft på ett sådant sätt så att verksamheten gynnas utav det och att vi själv kanske gynnas av det i termer av välmående och prestationer. Så summa summarum, ett mål beskriver helt enkelt en fantasi om en framtid som vi önskar uppnå och som vi är beredda att ta handling för att få uppnå.